Och därför så ska vi idag tala, nu börjar vi med det jag ska. Nu la jag grunden så att ni andra får veta lite grann. Guds olika namn. Vi säger ju Gud till alltihop. Och vi diskuterar ju om hur den Gud är. Därför att vi inte tar reda på hans namn som han uppenbarar. Och gamla testamentet, det är i gamla testamentet hans namn uppenbaras. Nu är det ju många som har slutat att läsa gamla testamentet. Hur ska vi då veta vem Gud är? Om vi försöker med det vi har upplevt och bedöma honom, då kommer vi till en ganska liten Gud. Som inte har så mycket makt. Och inte som har så mycket tillgång till våra liv heller. För det är nästan som det låter ibland som att vi är klokare än han. Men det är vi inte. Men Gud har genom olika tider uppenbarat olika namn. Det är samma Gud. Men olika sidor av han som vi måste få tag om. Det första namnet som har uppenbarats i Bibeln, det är Elohim. Och det är när Gud skapade jorden. Så uppenbarar han sig det. Alltså han visste att Guds ord och allt han började göra när vi kom till. Det första han ansåg vi borde veta. Det är det vi nästan vet minst om jag nu får säga mitt. Men ni får säga sen vad ni tycker. Elohim, vad är det för en? Det är en Gud som utifrån ett djupt mörker kan bringa ljus, liv och ordning. Det var den första bilden på honom han ansåg att människan skulle få veta. Tycker ni det stämmer? Hela vår värld, om du skulle leva nära den icke-kristna världen, så har de en inre kaos. De ser ingenting i sitt inre. Det är oordning. Det finns ingen ordning. Och när jag talar med människor, de är nästan uppgivna. Ja, du vet, vi är skilda och så har vi gift oss igen och vi har barn åt alla håll. Jag fattar inte hur vi ska orka med. Det är ju 60-åriga kvinnor som säger det här. Är du gift, säger de. Och vad lycklig för det, säger de till mig. Nej, jag inte är det då. Men alltså, du vet, vi har ju min mans barn och sen så har ju de fått barnbarn. Vi orkar inte med. Vi ska hinna med allting. Vad är det? En oordning. Som människor vill. En kvinna som har blivit frälst ganska nyligt. Hon sa när vi var ute och gick efter ett kafébesök. Ingrid, kan du inte tala med allvar till de kristna så de förstår? Att det inte bara är att skilja sig. Jag ångrar så. Min man, den mannen som jag hade då. Hon har inte känt till något av kristen tro. Han var fullständig ateist, så han hade kanske gått ifrån mig ändå. Men detta bekymmer, Guds ord är sant, kan inte tala tydligare om det. Ja, varför kommer inte vittnesbörden när människor är ärliga och säger, vilket elände! Det första Gud vill presentera, han berättar inte på detaljer hur han skapade allting. Men han berättar hur det var från början. Jorden var öde och tum. Ja, vi kan ju läsa just de verserna, men jag tror ju att ni kan de här så att ni tror på att det säger det, va? Men vi börjar med första versen i första kapitlet i Bibeln. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Jorden var öde och tom. Och mörkret var över djupet. Och Guds ande svävade över vattnet. Det var utgångspunkten. Det vill Gud att vi ska veta. Att när det är ett mörker och ett djup. Det är kusligt tycker jag. När det är mörkt och man känner det är djupt mörker. Eller hur? Så svävade Guds ande. Men hade vi sett och inte vetat vad Guds ande är. Så här finns ju ingenting. Vad kan det bli utav det? Och så säger Gud. Var det ljus? Och det blev ljus. Gud såg att ljuset var gott och han skilde ljuset från mörkret. Jag stannar där med början utav det. Detta är Elohim som vill presentera för en värld som har svikit honom vem han egentligen är. Han har presenterat sig så vi ska se att vi verkligen behöver honom. Men om vi kristna som inte håller kvar vem han är, så börjar vi presentera vad vi har åstadkommit.
Ja, du får ta bort ganska mycket ur ditt liv för att säga att allting är positivt. Vi berättar bara allt positivt vi varit med om. Men ska vi vara ärliga så tror jag att du får blanda in ganska många misstag och eländen. Eller? Jag tror inte det är sant alla vittnesbörd vi säger när vi bara tar fram om en enda sak. För att vi vill säga, ja vi är ju precis som det. Men Guds grund är sanning som han säger. Det var totalt tomt. Det var totalt mörkt. Det var totalt djupt mörker. När jag sa, var det ljus? Det ordet, det är det största jag känner till. För du och jag kan vara i mörker. Har du försökt att säga, var det ljus där? Du kommer inte på tanken. Du skräms av mörkret därför att du är inte i den ställningen än du kan göra det. Men du kan känna Gud och tro på Gud. Och ta till dig han som har skrivit, han som har sagt var det ljus. Och ta till dig de orden och det kan bli ljus här inne. Det känner du till. Men du kan inte. Och inte jag heller. Detta är den största skatt vi sitter här och äger. Att han som sa det, han har låtit ordet vara så därför det dyrbaraste för en troende måste vara det här ordet. Och att det är inte en teori, det är kraft. Det är ljus. Och därför är Guds ord vår grund. Och därför måste vi lita på att det ord som han har uppenbarat ska vi inte sitta och diskutera om Gud har skapat det si eller så. Det stora är att allt det vi ser idag är framtaget ur mörkret. Över det öde. Och så har han skapat ordning och liv. Alltså i den värsta kaos du möter i ett hem så ska du veta om du tror på Gud. Det här är förutsättningar för Gud. Men det är inte det för oss, eller hur? Vi gillar inte kaos. Vi gillar inte mörker. Men för Gud är det förutsättning. Varför det? Han älskar alla, han vill förvandla alla. En del tror vi inte att de kan egentligen. Så vi faktiskt går inte dit och ibland slutar vi och ber, har ni märkt det? När det blir nog hopplöst. Varför det? Vi ser inte lösningen. Det är så svårt att be för det där vi inte ser lösningen på. Är det inte så? Men om vi vänder oss, vem är det vi ber till? Det är inte utifrån att jag ser lösningen. Går jag till vårt land, Sverige, nation som håller på att tappa alla fästen? Och med den kaos det är, går jag till Gud som kan? Ja, då blir det något annat. Men om inte vi ser att det är Elohim, som en Gud som kan skapa liv och ljus ur ett kaos. Ur intet. Nu ska vi läsa några verser där det står, och jag kommer ta olika ställen. Och jag börjar med det femte Mosebok 32-39. Då han presenterar sig, Elohim. Femte Mosebok 32-39. Så här står det där. Se nu, jag är Gud. Det finns ingen Gud vid sidan av mig. Jag dödar och jag gör levande. Jag slår och jag helar. Ingen kan rädda ur min hand. Det är ett ganska mäktigt ord. Det finns ingen annan Gud. Jag slår, jag helar. Och när jag sätter till är det ingen som kan rädda ur min hand. Det är det. Jesaja 45. Och här står Gud i singularis. Men även Elohim står i pluralis. Men 45 står det så här. Den femte versen och den 22 versen vill jag läsa. Jag är Herren och det finns ingen annan. Utom mig finns ingen Gud. Jag spände bältet om ditt liv fastän du inte kände mig. Tänk att han säger det till en människa. Gud kan handla med oss fast vi inte känner honom.
Och många gånger så när man möter människor som har blivit frälsta så säger de, det måste ha varit Gud. Jag kände ju inte han, men det måste ha varit Gud som har lett mig in på den här vägen. Gud som är så mäktig, han kan spänna bältet om en människa fast den inte den känner honom. Det är fint. Den 22 versen vill jag också läsa. Vänd er till mig och bli frälsta, ni jordens alla ändar. Ty jag är Gud och det finns ingen annan. Denna skapelsens Gud, han har inte bara talat till sitt eget folk, han har talat till hela världen. Kom till mig och bli frälst. Och nu så går vi in i första Mosebok igen och vi tar det första kapitlet i första Mosebok 1 och 26. Här låter det annorlunda. Och här säger Gud så här. Gud sa det, låt oss göra människor till vår avbild. Till att vara lika oss. Jag stannar där. Här är det att det är mer än en Gud som är med och bestämmer att de ska göra människan lika dem, oss. Och här kommer treenigheten in. Och Elohim står för treenigheten. Och då tar vi två sammanhang till där, eller tre. I tredje kapitlet i Moseboken, första Moseboken, 22 versen. Herren Gud sa, se människan har blivit som en av oss med kunskap om gott och ont. Hon får nu inte räcka ut handen och ta av livets träd och så äta och leva för evigt. Här kommer Gud och talar om oss igen när han har gjort människan. Först säger han, låt oss göra människan. Sen betyger han det när han väl har gjort henne. Att det är de som har gjort henne. Både fader, son och helig ande. I 11 kapitlet, i den 7 versen tar vi också. Där säger treenigheten så här. Låt oss stiga ner och förbistra deras språk så att den ene inte förstår vad den andra säger. Det är den treenige guden som låter språken bli till. Och det är det där jag har så svårt med. Jag lever med två stycken som älskar språk och jag begriper nästan ingenting av det där. Ja, det var det. Jag måste sen få ta ett ord till. Och det är från Jesaja. Det 6 kapitlet tar med Jesaja kallelse. Och Jesaja kallelse står mig varmt om hjärtat när det gäller oss kristna idag. Och det är den 8 versen, då Gud hade rört vid hans läppar och renat honom, då hörde hans Herrens röst. Och så här hör han, och det står i den 8 versen. Och jag hörde Herrens röst, han sa, vem ska jag sända och vem vill vara vår budbärare? Då sa jag, här är jag, sänd mig. Hör du vilken fråga han får? Vem ska jag sända och vem vill vara vår budbärare? Vi är inte bara Guds budbärare, vi är Kristi budbärare och vi är den heliga andes budbärare. Alla i gudomen vill använda oss. Så uppgiften var att hela enheten, en del tror bara på Gud, en del tror bara på Jesus och en del tror inte alls på den heliga ande, skulle jag vilja säga. Va? Men tänk att när Gud kallar, så är det treenigheten som kallar. Vem vill vara vår budbärare? Igår vittnade Anna om den heliga andes verk i hennes liv. Det är någonting som både fadern och sonen tror på. En del tror inte på vad den heliga ande gör. Det stämmer inte med Elohim. Han älskar, och då ska vi se, vad är den här treenigheten? Det här Elohim, det betyder en Gud som går i ed. Alltså, Elohim, han har slutit förbund och gått ed med någon.
Det är grunden också att Gud är kärlek. Så Elohim är Guds kärlek. Och för att kunna älska alla andra gudar, de har ju inte kärlek. Som man talar om, men det finns ju inga andra gudar. Men som vi läser om i religionerna. Men Gud är kärlek. Och för att kunna vara kärlek måste du ha någon att älska. Och här har du treenigheten där Gud älskar sin son. Och Guds kärlek är evig. Det här förbundet som Elohim slöt med gudomen, gudomspersonerna, det skedde innan skapelsen. Och då älskar Gud sonen. Och sonen är en gudomsperson och är evig. Därför är kärleken evig. Så en sak ska du veta. Gud kommer aldrig sluta älska Jesus. Den heliga ande omsluter Jesus och Gud i sitt kärleksrelation. Och han är evig och han har lovat evig kärlek. Han har lovat att alltid omsluta dem i sin kärlek. Därför är treenigheten någonting så oerhört stort. Så när Gud gör något, vad innebär detta? Jo, det betyder när Gud gör någonting så älskar både Jesus och den heliga ande. Och de är villiga att skjuta till allt de har. När Jesus gör något så skjuter Fadern och den heliga ande till. Och det de har gjort, det är gott. Och det förblir gott. Oavsett vad som händer. Och det den heliga ande gör, som jag ser idag, ifrågasätter man den heliga ande. Varför det? Jo, det låter den heliga ande, han kan man inte se. Ja, men yttringarna ser man. Men det börjar man tvivla på. Jag vill säga, det är Guds verk. Det är treenig Gud. Och därför får du inte tvivla på det. Däremot kan det vara andra andar som kan komma in ibland oss. Därför måste vi få andebedömningens gåva. Djävulen, han kan komma som ett ljusens ängel. Och det måste vi vara vaken över. Men den helige andes verk är Guds verk. Och när den heliga ande kommer, igår kom den heliga ande och talade, då gläds Gud, då gläds Jesus, då ska du också glädjas. Ja, men det var väl stort. Ja, men den heliga ande, han kan uppenbara vem Gud är. Ja, men han kan uppenbara vem du är också. Det är inte alltid så fantastiskt att se. Men det är bara den heliga ande som kan uppenbara hur Gud ser på dig. Och därför är det nåd även det. Men det är inte alltid vackert att se det. Det kan han också göra i ett möte. Men det underbaraste vi tycker är när han uppenbarar Gud. Men det är behövligt att vi ser vem vi själv är. Det är också Guds ande. I detta kärleksförhållande, jag vet inte vad ni säger, är det ofta ni hör den här förkunnelsen det jag säger nu, så att vi ser det, påminns om att det är så. För mig är det inte att jag hör det ofta. Detta blir ju något så oerhört tryggt med denna Gud som kan skapa kaos. Han har alltså, mens Gud sa, var det ljus. Eller det var Jesus som sa det, det var han som uttalade. Var det ljus, så var den helige ande där och förverkliga ljuset. Och vad säger Gud? Det är gott. Och därför är skapelsen som han älskat det de har gjort. Och nu finns det något som är så stort som Gud uppenbarar. Att i när de här tre kom överens och kom i ett förbund, så beslutades även om människans frälsning. Fast hon inte var skapad. Och vi kan läsa det i psalm 110. Vi tar och gör det. Psalm 110. Det hela Hebreerbrevet talar ju egentligen om det också. Psalm 110 och 4. Här står det. Han har gått in i ned. Herren har svurit och skall inte ångra sig. Du är präst för evigt. På samma sätt som Melkisedek. Alltså i det här förbundet så får Jesus en tjänst som präst. Vad innebär det? Att han ska offra sitt liv.
Prästen är ju den som tar fram offret inför Gud. Så han blev uttagen som präst redan innan. Så det här att Gud, när Gud kommer in, när synden kommer in i världen, så var det inte då Gud beslutade att det var Jesus som skulle frälsa den här världen. Och detta är stort. Så det är en ed. Han har svurit det. Eller hur? Och han ångrar sig inte. Gud har beslutat, du ska en gång rädda människorna. Och det är tur att han håller eden. För när det blev, om du ser Noas fall, var det så fruktansvärt mänskligheten. Så att man kan ju inte tro att det var sant. Så sataniska änglar umgicks med människokvinnor. Det var ju något helt fruktansvärt. Man hade löst allt förståndigt och det var perverst det mesta. Tänk om inte Gud hade slutit ett evigt förbund, så kunde han sagt, nej, jag ångrar mig. Min son ska inte behöva offras för sådana som er. Hade det varit du och jag, så kanske vi har tänkt så. Genom hela historien. Så det Gud beslutat innan. Elohim. Så hur fruktansvärt det än har varit, så håller Gud löftet. Är det inte fint? Vilken Gud vi har. Oavsett historien. Och den har varit mörk många tider. Men han har hållit och han har lovat att aldrig släppa det. Ja. Den naturliga skapelsen och den naturliga människan. Kan ni se nu hur syndafallet har kommit till när man börjar se gudomen? Här är det tre stycken som har skapat skapelsen. Ordnat paradiset för människan. Alla har sett det gott. Alla har lovat att älska detta. Så kommer syndafallet och människan. Och det kommer in på det andra namnet, Gud. Så jag ska ta det då. Men här kommer syndafallet. Och människan väljer att tro på ormen och ställa sig under honom. Hela mänskligheten faller och får en annan natur. Eller? Men Gud fortsätter att älska det han har skapat. Och då kan man säga, men hur kan Gud älska? När han dog så bevisade han sin kärlek. Vi var svaga, ogudaktiga, Guds fiender orättfärdiga när han dog för oss. Hur kunde han älska? Jo, när han så vad läste jag? Det står, låt oss göra människor till vår avbild. Alla tre gudoms personer har varit med. Ni ska få bli som oss. Och de älskar det de skapade och de är lovade att älska. Och så säger du och jag, ja men om inte jag är god, det är klart inte Gud älskar mig, för jag älskar bara det som är gott och orättfärdigt, tycker inte jag om. Gud har lovat att älska det skapade. Men han har ju inte fått hand om dem. Förstår ni? Guds väsen. Det är ju bara nåd. Det är den första sidan av Gud som kommer fram. Och då du och jag sätter in att Guds kärlek är som vår kärlek. Idag tog kristenheten bara för att bara de kan göra det. Guds kärlek i mig. Ja, men du måste ju älska det som inte är älskvärt då. För att jag ska se Guds kärlek. Att du är villig att ge hela din kraft åt det som inte andra tror någonting på. Ja, då kommer vi in i en annan sits. Eller? I detta så kommer Gud och visar sitt beslut. Vi har lovat varandra. När människan blev till så var det vi alla som ville. Och vi såg att det var gott. Och så blir människan så. Men han älskar ändå. Och har en väg till att rädda. Alltså Gud om personerna kan aldrig upphöra att älska. Och du och jag har blivit så stora ibland. Så när vi lyssnar till det behöver vi höra det och se. Gud är större än mig. För vi kan upphöra att älska. Eller?
Gudomspersonerna kan aldrig upphöra att älska. Och de såg, när syndafallet blev, så sökte de en lösning för att återvinna det. Och vi vet att de har gjort det. I Johannes 3:16 så står det ju att så älskade Gud världen. Och jag skulle vilja ta in det här också. Den kan vi ju egentligen utan till, men jag märkte sista tiden, jag börjar bli gammal, jag snubblar på orden där, så jag vågar inte göra det nu. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son. Här kommer beslutet som var i början, att han skulle bli en präst till evig tid. Han skulle inte offra det andra hade gett, han skulle offra sig själv. Eller hur? Ty så älskade Gud världen, vilken värld, som var så rutten, som var så fallen, som var så gudsfrånvänd. Men han har lovat att älska det han har skapat. Så han sände sin son för att den som tror på honom, vem då? Sonen, inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Här kommer den nya skapelsen in, och den första skapelsen, den började med naturen. Men den nya skapelsen börjar med Kristus. När han föddes in så kom Gud in i människan. Och därför så blir du och jag födda på nytt. Och det nya livet som vi får, det kommer inte sluta med den här, i den här naturen, utan vi ska få en ny himmel och en ny jord. Men den nya skapelsen har börjat. Därför är det sonen, allt det som Jesus har gjort för oss, det älskar Gud. För frälsningsverket har han fått göra. Men han har beslutat, jag ska älska allt. Och därför ska du och jag se, vad har du gjort, Jesus? Det vill jag få del av. Varför det? Det öppnar himlen för mig. Det öppnar Guds hjärta för mig. Ja, men jag vill bli något själv. Det enda du och jag måste ha en trona till, det är att komma in för Guds ansikte. Och att hans hjärta öppnas för mig. Halleluja, säger jag där. Ni får säga precis vad ni vill. Vi läser också andra Korinterbrevet 5:17. Som tar upp detta. Alltså, om någon är i Kristus, är han en ny skapelse. Det gamla är förbi. Se, det nya har kommit. Allt kommer från Gud som har försonat oss med sig själv genom Kristus och gett oss försoningens tjänst. Ty Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Han tillräknade inte människorna deras överträdelser, och han anförtrott oss åt försoningens ord. Men detta, alltså om någon är i Kristus, så jag vill säga dig. Hur är det? Hur, på vilket sätt älskar Gud? Gud älskar bara det Kristus har gjort. Och så känner du, ja men Gud, det jag gör, jag vill också vara, alla människor tycker om det. Han har beslutat att älska det anden gör, det sonen gör. Så säger jag, men Jesus, var inte det här bra? Min syster är kristen, men jag har gjort det här. Jag hjälpte en idag, han hade drunknat om inte jag vann. Det är inte där det sitter. Det är bra det du har gjort, men du öppnar inte hjärtat. Så kommer jag ändå och säger, Gud, jag har hört att Jesus har dött istället för mig. Och han har försonat mig med dig. Jag tror på det, han säger, om jag bara tror på detta och bekänner det, så blir jag godkänd hos dig. Ja, säger jag. Tror du på sonen, då är du välkommen här. Du får allt jag gett honom. Efter ett tag så ser det ut, så lever jag bland kristna och säger, ja, men du måste göra det och du måste göra det. Och så blir det mer vad vi gör och mindre vad Jesus gör. Så har vi kommit bort ifrån förhållandet.
Alltså Gud, ska du behaga honom så måste du börja leva för Kristus. Du måste bekänna, det är inte jag utan det är Kristus som lever i mig. Och det liv jag nu lever, det lever jag i tron på honom som har dött för mig. Alltså det här är hela gudomens grund. Så ska du behaga Gud, då måste du börja ta emot honom som han älskar. Och därför kommer det allvarliga. Den som förkastar Jesus kommer Gud aldrig bry sig om i sammanhanget. Han ser till att alla ska få budskapet och få höra budskapet. Men den som förkastar det kommer vara skild från Gud. Den här världen som står under förgängelsen är skild från Gud. En del vill säga, men den reser han upp också. Nej, det säger inte Guds ord. Därför ska vi få en ny himmel och en ny jord. Där rättfärdighet bor. Det kommer vi få. Och alla som förkastar honom. Och det finns människor som har börjat att leva för honom. Och i den här tiden vi lever nu i, som villfarelsen finns mitt ibland oss i församlingen. Då människan är i centrum. I Guds rike finns ingen människa i centrum. Där är Kristus i centrum. Och därför så måste du flytta bort ditt eget jag ifrån ditt hjärta och sätta Kristus i centrum. Och det är han som ska vara den rådande både i ditt hem och din församling och på din arbetsplats. Varför det? Jo, jag är Guds barn. Hur har Gud det? Han har Kristus i centrum. Det är där han gläder sig vad han har gjort. Det är det du och jag varje dag ska se. Har jag glatt mig idag vad Kristus betyder för mig? Vad han betyder om han får komma till i mitt liv för alla som bor runt omkring mig. Vad är nu klockan? Nu skulle jag byta till en nytt namn. Hon är ett. Och vi höll ju på. Nu har jag talat i 3/4 förstås. Så jag får inte gå in på nästa. Det kändes svårt. Men det är inget att göra åt. Nästa, vi får fortsätta ikväll och tala om Jehova och El Shaddai och de andra. Så att ni får komma hem också. Men det här är grunden. Jag vill bara börja och säga Jehova kommer in. Namnet Jehova som är Herren. Som är rättfärdig och sanning. Hans namn kommer in när människan faller i synd. Alltså det flätar över när uppenbara Gud är. Och vi har ju talat om att Gud är kärlek och så får man inte, hur kan han vara rättfärdig? Och idag har vi ju haft svårt med att Gud är rättfärdig inom kristenheten. Vi har ju bara talat om kärlek. Och jag tycker det är så intressant när man ser, alltså när Gud börjar tala med människorna och sätter dem inför lagar. Och det läste vi det ordet nu när Gud kommer och säger va, att ni får äta av alla andra träd. Men av trädet som står mitt i lövskogen ska ni inte äta. Då fick de en lag att följa. Det var den första. Och i att de får den, det är samma sak. När du får det, du får inte göra det. Då prövas du direkt. Och det är något lustigt att när vi säger till barnen att du inte får göra det. Då är de ju speciellt intresserade att göra just det. Alltså, skulle bara säga, du får inte gå in i det rummet nu. Och de absolut vill in i det rummet. Och här har du samma sak. När Gud säger en lag att du får inte göra, då prövas du att om du håller det. Och gudomspersonerna prövade dem. Och människorna föll och tog det. Va? Tog utav frukten istället. Där kommer nästa ord in om rättfärdighet. Och det får vi tala om ikväll. Och hoppas att vi får hinna med något mer. Men nu ska jag säga amen. Och jag vill tacka Gud för att han är den han är. Men när jag har studerat upp det här så säger jag, oh vad mycket jag har tappat på vem Gud egentligen är. Är det så för er också? Bara i ett enda namn som innebär så mycket. En kärlek som har gränser inom rättfärdighet, eller hur? Och jag ser, det är det här kristenheten ska ge idag. Så de som kommer ifrån gatan ska kunna få höra de här sanningarna. Det är ju bara början och sen när vi åker ifrån får ni fortsätta och se. Vad är det grundläggande i vår tro? Men själv vill jag säga, jag vet inte vad ni säger. Jag
samtala med er här nu, känner ni att ja, men det här har vi ju som tappat. Vi har inte sett, vi har hört det någon gång, men vi lever inte i det. Och det här måste vi leva i. Men det är också intressant, eller vad säger ni? Det lär mig lika mycket som er, ska ni veta. Jag har inte talat över det här innan. Det var så ju Gud bara för 2 dagar sedan. Vi ska fortsätta vara bedjande att Guds ande får uppenbara Gud, så han blir Gud för våra hjärtan. Och att vi får en sann Gud som han har uppenbarat sig, så vi inte får vår egen bild på honom. Vi beder. Herre, jag tackar dig för att din nåd och din sanning finns i ditt ord. Och den finns i Kristus. Och jag tackar dig för ditt ord som uppenbarar vem du är. Och du uppenbarar det för oss för att vi ska komma dig nära. Lära känna dig. Och uppleva att du är vår stora trygghet. Tack för denna grund som du ger oss. Och nu ber jag för oss som har lyssnat. Låt det smälta ner. Låt det bli stort. Och låt din vilja ske i fortsättningen med oss som lyssnar. Uppenbara din makt och härlighet ibland oss. Amen.